Vilka temperaturer det är. Ja, det är otroligt. Helt galet. I en vecka har de här svåra bränderna härjat i landet. Och totalt omfattar de nu en areal på 200 kvadratkilometer. Mm. Och det är bara de stora bränderna. Sen är det små bränder också. Ni ser en karta här. Det brinner på väldigt, väldigt många platser. Mm. Marcus Noterius finns med oss från en av brandhärdarna i Ljusdal. Det är stora arealer som brinner och räddningstjänsten är rätt hårt pressade nu, Marcus. Ja, men det är de verkligen. Och lyckligtvis nu så ska de flesta få avlösning idag. De har kämpat hårt i flera dygn. Men det är ju en ojämn kamp helt enkelt som de för mot de här bränderna. Speciellt också kanske med tanke på det här vädret när det är strålande sol och som ni var inne på väldigt, väldigt varmt gör ju att de här bränderna har lättare att sprida sig och det är också högre risk att det uppkommer nya bränder. Så att brandmännen här i området kämpar febrilt nu för att hindra att branden helt enkelt sprider sig närmare bebyggda områden. Man har ju sagt tidigare att vi kommer inte att kunna släcka de här bränderna. Det går inte. Då måste vi ha hjälp ifrån vädret, alltså regn helt enkelt. Men nu handlar det om att begränsa att de inte sprider sig till bebyggda områden här helt enkelt. Mm. Och det är ett ganska farligt arbete det här. Det var några brandmän som blev fast och fick undsättas av helikopter. Ja, verkligen. Och det säger de man pratar med också. Många säger det att de aldrig varit med om det här förut. Och nu är ju den här branden faktiskt större än den brand som var i Västmanland 2014. Och även de boende som bor här i området är ju oroliga. De som bor nära de här bränderna. Och de jag har pratat med säger ju att ja, men vi har våra väskor packade. Vi är beredda att sticka om polisen kommer att knacka på dörren. Så att brandmännen har det tufft och de boende i området är ju oroliga helt enkelt för att branden ska närma sig deras hus. Med all fog. Tack så länge Marcus, du finns med oss hela morgonen.